uppgift 16 eller 19 i matte 2a i tabellen som ni ser där, skulle man pris för två silverkedjor. Eva påstår att man kan pricka in dessa mätvärden i ett koordinatsystem och att punkterna då ligger på en rätt linje som går genom Origo. Vi ska se om det är sant. Ska vi se. Om ni har två punkter så kan ni hela tiden använda. I är lika med kx plus m. Om det är rätt linje vi pratar om. Så har vi k först. Ska vi leta. Så förändring i y. Så har vi 294 minus 189. Dividerar med förändring i x. Det är 70 minus 45. Så den minus den förändring. Skillnaden mellan dem betyder det. I y då, pris är y. Och sen längd som är x. Så tar jag också skillnaden mellan dem. Det blir här 25. 294. 94. Sutter här med 189. Det är 105. Om vi dividerar det med 25. Så fick jag 4,2. Så har jag k som är 4,2. Vi ska leta efter m. Om min m är 0, då går det genom Origo. Om det är inte det, så det går inte genom Origo. Så har jag y. Jag kan använda kanske den här. Därför det är kanske mindre. Det spelar ingen roll. Ni får använda vad ni vill. Jag använder 189 här för y är lika med k som är 4,2 multiplicerar med 45. Addera med m. Så jag multiplicerar 4,2. 4,2 multiplicerar med 45. Så jag fick också 189. 189. 189. Addera med m. Så om jag subtraherar båda led så får jag med 189 så får jag båda blir 0. Då det är sant att den går igenom Origo.